Okej. Välkommen till Krokeholm. Tack. Så. Vi här inne, de flesta av oss, ja, kanske egentligen hela västerlandet, har fått den uppfattningen att det finns två olika sätt att se på saker och ting omkring oss. Den första uppfattningen hävdar att det är estetiken, det vackra, hur saker och ting ser ut, det är det som är det primära. Det är en sån formorienterad sätt att se på världen. Det representeras kanske bäst av konstnärer och design. Så finns ett annat synsätt som är mer inriktat på hur det fungerar. Den är funktionsorienterad och det här med yta, det är inte så viktigt för det här sättet att se på. Och det är uppenbart för de flesta att de här två sakerna är ju separerade, som ni ser i mitten där. Vad som är form kan ju inte vara funktion. Det finns även i våra utbildningar. Om jag går på ingenjörsutbildning så finns det absolut ingen form eller designkurser på dem. Det skulle ju vara absurt. Jag menar att den här saken ställer till lite konflikt. Och det är en osund konflikt. Därför att det skapar två olika typer av människor, två olika världsbilder som båda ser ner på varandra. Man kan se det här i mera formorienterade människors sätt att tycka att kanske att det här med programmering, det är bara liksom en lite som rörmokeri, bara gör din sak så blir det bra. Tekniken är alltså lite ful, lite smutsigt. Eller tekniskt lagda personers motvilja mot ytlighet. Det är alltså subjektivt. Om någonting är subjektivt så är det mindre värt, enligt de här personerna. Och programmerare talar gärna om pixel pushing som någonting negativt. Det är ingenting man vill hålla på med. Så att man avgränsar sitt eget ansvar och man talar ner och ser ner på den andra gruppens kompetens. Problemet är att de här grupperna ska samarbeta. Resultatet blir centralt. Men det här är trist för att det är så himla onödigt. För vad skulle hända om vi tittar på den här första bilden? Vad händer om vi bara vänder på de här? Ja, det funkar ungefär lika bra. Och det här antyder för mig att den här distinktionen, den är egentligen ganska luttig. Lite fler exempel. Det här är ett sätt att beskriva specification by example, specifikation genom exempel. Goiko Adzic bild. Han har studerat framgångsrika team som använder det här arbetssättet. Och han märkte att alla de här teamen gör någonting innan man kommer till så att säga user storyn eller kravbilden. Då börjar man bestämma vad är det vi ska göra, vad är det för någonting vi ska utveckla. Det här är en slags designteknik på hög nivå för system. Så designteknik bestämmer vad vi ska utveckla. Ett annat sätt att titta, det är eller en annan illustration är user experience. Den här är en definition av user experience. Det finns naturligtvis många, men det här är ett vanligt sätt att se på. Och här finns alla de här grejerna som vi brukar förknippa med UX. Det ska vara meningsfullt, det ska vara pleasurable och sådana saker som man kanske som programmerare tror att UX är. Vi tittar här längst ner. Funktion. Själva basen i en användarupplevelse, det är ju naturligtvis vad saker ska göra. Helt plötsligt har vi då en design, interaktionsdesign och funktion. Och ju mer jag tittade, desto mer jag tyckte att det här verkade så pass luddigt att det nästan är godtyckligt vad som är form och vad som är funktion. Jag tänkte, var kommer det här ifrån? Och mina inte speciellt djupa, men ändå. Mina undersökningar ledde mig till att det är den här Aristoteles. Det är han som ligger bakom det här. Aristoteles, han var ju en fantastisk person, en fantastisk tänkare. Han sägs vara den sista personen som visste allting som fanns att veta i världen. Men han var också en person som gillade att etikettera. Han satte allting i boxar, han delade in, han kategoriserade saker. Han var till exempel den första som delade in världen i subjekt och objekt. Tidigare hade man bara tänkt att ja, jag är väl en del av världen. Men han sa nej, du är ett subjekt och så finns det resten av världen, objekt. Och världen blev sig inte riktigt lik efter det. Därför att Aristoteles lärare tog sig upp under renässansen och då formades ju universiteten och högskolorna och Aristoteles böcker var i stort sett läroböckerna. Och det kan förklara varför vi inte har några designkurser på ingenjörsutbildning.
Men min poäng här är kanske att det här är ju bara en modell. Det är bara en modell av verkligheten. Och just det här med modeller, de är ju alltid fel. De kan möjligen vara lite användbara, men de är alltid fel. Den här gjordes för väldigt, väldigt länge sedan av en grekisk snubbe. Han trodde också att män har fler tänder än kvinnor. Han trodde också att talet noll borde avskaffas av principiella skäl. Eftersom det inte kan ha någon värde. Så jag tror att vi måste överbrygga form och funktion. Och jag tror att en angreppssätt, en liten kil man kan använda, det är det här begreppet, kvalitet. Därför kvalitet är väldigt viktigt både för formförespråkare och för funktionsförespråkare. Problemet med kvalitet är att det är så himla svårt att definiera. Jag tänker inte ens ge mig på ett försök här. Men jag skulle vilja säga det att jag tror att om man ska fatta kvalitet i den här radion till exempel, så är det ju inte hur snygg den är. Det är inte hur lätt den är att använda. Det är inte hur väl etsade kretskorten är. Eller vad man kan göra med den. Hur välskriven mjukvaran i den är. Utan det är ju allt det. Det är när man får ihop allt det tillsammans. Det är då man kan uppfatta kvalitet. Kanske till och med instinktivt känner vi att det här objektet har kvalitet. Det måste hänga ihop. Det fanns en person som också har förstått det. Den obestridde mästaren i produktdesign, Steve Jobs. Och han sa ju så här: "People think it's this veneer that the designers are handed this box and told, make it look good. That's not what we think design is. It's not just what it looks like and feels like. Design is how it works." Så, hur skulle Aristoteles förklara det här? Ja, världen var ju lite enklare på hans tid. Till exempel fanns det ingen mjukvara. Han kanske tittade på ett krus med vin och sa, oh, vilket vackert krus, form. Så han hällde upp, drack lite vin, oh, funktion. Och liksom lite enklare. Så för mjukvara känns det som att det finns en form av design som är att välja vad den här saken ska göra. Det är en speciell form av design. Och det finns, tror jag, inget riktigt vedertaget namn för det. Så jag kommer kalla den för funktionsdesign i det här, resten av det här talet. Men om det här är med design, vem är designen? Om vi tänker på design, då kanske vi inser att det kanske inte bör göras av någon som inte är professionell designer. Så att lämna det här till en design IT-okunnig beställare, kund, produktägare, effektledare, det kanske är en synnerligen dålig idé. Det vill säga, när ett team får en user story till sig. Det blir liksom lite fruktstyling över hela grejen. Man får rabarberna på plats i sängen, men det finns kanske inga trappor mellan våningsplanen. Och definitivt inte programmeraren, hur sexig han än må vara. En systemutvecklare har ju naturligtvis bra koll på tekniken, men ofta en ganska luddig bild av behoven och hur det här ska hänga ihop egentligen. Men interaktionsdesignen då? User experience. Det är väl någonting? Ja, jag skulle säga att det är kanske en bättre val än de tidigare. Men inte ens den rollen har typiskt den kunskap som behövs för god funktionsdesign. Man har till exempel oftast inte koll på affärsstrategi, verksamhetsprocesser, systemlandskap. Det finns massa saker som en interaktionsdesigner inte kan, som man behöver kunna. Och naturligtvis inte användaren själva eller något sånt där, det funkar inte. Sanningen är nog att det finns ingen roll som kan göra god funktionsdesign. Så vad behöver vi då? En ny roll? Kanske en mjukvarufilosof? Det kanske var något. Jag har funderat en del på det här och jag hade så svårt att förstå, vad är det för någonting som gör att jag inte liksom hittar rätt här? Vilken roll är det som ska vara? Och det är så att jag har ju återigen fallit i den här snubbans fälla. Vi har ju nämligen roller, det är ju tilldelade etiketter, det är en kategorisering av ansvar och människor på något sätt då. Som gör att jag tror att det måste finnas den här indelningen. Nej, jag tror att för att lösa det här så måste vi gå längre. Och en klok person har sagt det här, vi behöver inte rollen, vi behöver kompetensen. Så jag provade det och då kom jag fram till de här perspektiven. Jag tror att vi behöver både detaljkunskap, ibland på kodrad, eller vad en användare gör. Vi behöver helhetskunskap. Vi behöver förstå behoven och vi behöver naturligtvis kunna förstå lösningen. Vi måste veta vad som är möjligt att göra också. Så för att sammanfatta, form och funktion, det är bara en modell. Ju mer vi kan få ihop dem, desto bättre kommer det bli. Och gå inte på Aristoteles förenkling, gör inte som jag.
Vi människor är mycket, mycket större än våra tilldelade roller.